Bergström. Ny remix, live ad-libs från Oscar Sia. Låten heter Run to the Hills. Och det är Katarina som har önskat den till sina kusin. Till sina kusinbarn Cassandra och Celine, som också är hemma och förkylda men tittar på Musikhjälpen den här veckan. Bra jobbat! Alla som är förkylda önskar en låt. Ja, förkylningsbössan. Direkt. Nej, vet du vad? Inte ens förkylning. På mig en av kreationerna. Ja, det är designen Tone Tonje. Tonje, förlåt. Nu ser jag verkligen ingenting, Tonje. Men jag är så trött. Ja. Att du blev blind live. Ja, men det var samma när jag satt och pärlade. Jag fattar inte vilka färger jag höll på med. Nej. Det är helt absurt. Hur som har vi? Tonje, du är här. Du gör kläder och smycken och kreationer av säkerhetsnålar. Mm. Oskar har just nu på sig en tröja som tog hur många timmar att göra? 400. Så här. 400 timmar och den väger 6 kilo. Bara för att man ska alltså verkligen höra materialet. Så låter det så här. Det här är liksom, hör man? Det här är liksom... Åh, det låter lite så skönt. Ja. Och du, Tonje, du ska själv göra smycken här och nu. Mm. Sen finns det ju också så att det finns en tävlingsbössa med ett av smyckena som du redan har skapat, ett halsband. Mm. Och det här är alltså 100 000 säkerhetsnålar. Inte i smycket, det är 4 000. Ja, det är 4 000. Ja. Mm-hmm. Wow. Vad är det för smycken? Alltså, vänta, stopp, nu fattar inte jag. Det här är julkulan, nu visar jag upp en, okay. en rund... Vi samlar oss lite här nu. Ja. Julkulorna, de ska du och jag lära oss göra, ja, här jag vill, nu. Bara säga, den, för ni som lyssnar, den ser ut som en julkula. Mm. En rund formad, lite formad som en, ja men en sexkant. Mm. Heter det så? Trekant. Ni vet det, när man har geometri. Båda ni två bara, what? Ja, en sexatom. Mm. Ja, skitsam. En sån. Den är jättefin, den ska vi göra. Och de kommer sen säljas på Musikhjälpen-shoppen här på torget. Men okej, okay, ska du göra ett halsband eller halsband? Det är klart, Tony, jag fattar inte. Jag har gjort ett halsband och ska matcha det med ett armband här nu. Okej. Okay. Ja. Får man säga halsbandet? Ja. Ja, nu tar hon fram halsbandet. Det ligger längst ner i hennes lilla back. Åh, oh, wow. Wow. Grön. Otroligt fint. Det är väldigt fint. Och den som inte tittar i Duo-appen får gå in och göra det direkt. Men det är alltså ett runt halsband. Det ser ut som... Och hur ska man beskriva det, Tonje? Det är ganska organiskt. Korall. Organiskt korallrev. Ja, det är som grönt korallrev. Och grönt då för Musikhjälpen. Så det är en limited edition bara för Musikhjälpen. Och så ska vi göra ett likadant armband till det här nu under tagen. Jättefint. Ja. Sök på Tonje på musikhjälpen.se så kan man vinna härliga, tjusiga smycken. Och så ska vi förstås börja göra för de här julkulorna nu. Nu gör vi det bara. Alltså nu är det jul här i vårt hus. Julen kommer hoppa alla långt. Skicka en hälsning i Duo-appen så bidrar du till en tryggare barndom på flykt från krig. Det här är Musikhjälpen i P3 och SVT Play.
om det, som själv är min hjälte. Alla hjältar som hjälper på det vis de kan. Det är Julia som har önskat den låten. Tack Julia för din musik rädda liv. Fortsätt med önskelåtarna, för det är ju vi här. Önska en låt i Duo-appen. Din musik räddar liv. Det här är Musikhjälpen i P3 och SVT Play. Grattis Klara och Hammon. Och så är det Maja då som också känner oss förstås, som har önskat den här låten. Vad fint Maja, puss och kram, tack för att du är med och önskar musik. Tonje Halvorsen, du är här och fixar ett smycke. Du gör smycken och kläder av säkerhetsnålar. Du har gjort ett fantastiskt halsband som Oskar nu har på sig, som du beskrev som väldigt organiskt.